Hej på er och välkomna till Phoenix Brewery, Norrköpings största bryggeri. Det är också ett av Svenska Handelskammarens medlemsföretag. Och bredvid mig här har jag Marcus Ljung som är huvudbryggare på Phoenix Brewery. Du ska ju visa oss lite kortfattat här hur man brygger en öl. Det börjar med en tanke. Mm. Jag ska göra en produkt, en öl. Hur ska ölet smaka? Vilken färg ska det ha? Vilken bäska ska det ha? Skriver ner på papper, krossar malt efter det här, tillsätter vatten. Som då blir vört. Mm. Det är inte öl än. Gör den här processen. Tillsätter humle och sen kyler den, flyttar den till en jästank. Mm. Den får jäsa cirkus en vecka och sen kyler den för lagring för att smakerna ska gifta ihop sig. Och sen efter x antal veckor färdig produkt. Filtreras eller körs ofiltrerad i tappmaskin eller i fat och skeppas sen vidare till kund, restaurang eller systembolag. Vad skulle du säga är det roligaste med ditt yrke? Är det att dricka ölen eller att brygga öl? Dricka öl medan man brygger öl. Nej då, det får man inte göra. Nej, det blir inget bra. Men att få dricka ölen när den är färdig efter man har fått idén och gått igenom hela processen och efter de här veckorna få smaka produkten. Ja, men tack så mycket för att vi fick komma hit. Tack så jättemycket för att ni är här.